Tjo allihop och välkomna vara sent i videon. Som sagt, nu startar vi den här videon väldigt sent. Vad gör du för någonting? Jag sitter och målar och ser på serie. Som vanligt. Mm. Som vanligt. Ja. Och äter fil. Du käkar fil. Och jordgubbar och banan. Gött. Ja, jordgubbar är gott. Förutom jordgubbar. Jordgubbar är gott. Nej. Och så äter kolmacka. Jaså, gott. Med tanke på att jag äter leverpastej. Ja, leverpastej gott. Så tog jag det som är kvar från då jag gjorde Karlsson också. Jaså. Ja. Ja. Jaså. Ja, jag tänker på att jag inte gillar leverpastej. Det är gott. Så tryck på like och prenumerera. Jag tänkte så här, vi gör en liten så här kort, liten random video. Mm. Helt enkelt så att... Ja. Vad säger du för serie? Lyckoviken. Fy fan. Att du klarar av att se sådana serier. Martin Stenmark. Att du klarar av att se sådana serier. Ja. Det är hubba. Nej. Ja. Jo. Nej. Jo. Nej. Hej jo. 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 Japp, japp, men du ska fortsätta titta på det där. Ja. Ja. Yes, yes. Ja, så ska jag visa en klänning som jag har köpt i veckan. Av en kompis. Och sånt där. Så. Alltså, jag ska gå in i garderoben här. Ska jag ta fram den. Ska vi gå in till rummet. Här hänger det också klänningar. Alltså, det hänger inte klänningar typ överallt. Jag har en hel del. En sånt där satt. Jag ska bara... sätta er här. Och ska göra bättre belysning. Sådär. Så. Så här ser den ut. Den är inte jättelång, men den är vit, väldigt sval och skön ser ut som. Den kommer jag ha mycket i sommar också. Och sådär, den är riktigt sval och fin. Och sånt där, så att... Den här köpte jag av en kompis i veckan. Och sånt där, så att... Ja. Yes. Och jag tänkte så här. Det här var typ en liten random startvideo eller typ så här, för vi måste få upp en video. Idag så att, ja. Jag tänkte så här, Cornelius ska se på serie, jag ska, jag vet inte lite på, jo jag ska se Anjos video alldeles strax. Så att, tryck på like, prenumerera, det var egentligen allt för den här videon och sånt där så att. Vi har sagt i många vis nu att vi ska försöka spela in ett GTA-avsnitt, men vi kan väl försöka göra det i morgon om det ork. Och sånt där, så att... Yes, att... så en GTA-video kommer att komma, och sånt där. Så kommentera gärna vad ni vill ha på torsdag, fredag, och sånt där, för videos. Skriv en kommentar, och sånt där, så att... Nu ska jag gå och hänga tillbaka den här fina sommarklänningen. Och sånt där, så att... Det är allt för den här videon. Ni är bäst, ta hand om er. Hej!